Från Hisingen, Häcken som här drar igång matchen denna söndags eftermiddag. Varmt välkomna. Filippe Cissé, lite för svårt för sig men bollen landar hos Leroux som lyfter in den här. Och här är Alexander Johansson med ett jätteläge för Varberg. Simovic och Boman, här kommer inlägget från Alexander Johansson och Filip Boman tar emot och avslutar! Oskar Uddenäs, hans nionde inhopp för säsongen och hans första match i Allsvenskan sedan den 31 juli. Mikrofonerna är nära. Det är trångt där inne nu framför Fredrik Andersson i Varbergsmålet när Häcken slår den här frisparken nära, nära och i mål! Filip Boman då. Hur lyckas han? Han tycker Häcken-spelarna. André Boman får läget igen att sätta in den här mot Anton Liljebäck och tvingar Peter Abrahamsson till den där räddningen. Vilket läge för Varberg. Som får en tryckare från Tobias Karlsson. Det är det sista som händer. Det är slut. Häcken kryssar för fjärde matchen i rad.